Välkomna till Landskrona Fotofestivals digitala program och presentation av årets Klass Levenarp-stipendiat Martin Brink. Vi har som tradition att under festivalen i en tillställning offentliggöra stipendiaten. Men året 2020 kan vi inte följa våra traditioner, utan nu får vi istället digitalisera denna tillställning. Och så får vi glädjen att lyssna till ett samtal snart med Martin här på nätet. Klas Levenarp är modefotograf och berömd för att vara ljusets mästare. Och efter Klas bortgång i 1990 bildades Klas Levenarps stipendium från unga fotografer. Syftet med stiftelsen är att genom årlig utdelning främja unga fotografers möjlighet att utveckla och fullfölja nya fotografiska idéer. Och stiftelsen har sitt säte i Landskrona och styrelsen består för närvarande av Tony Levenarp, Gary Johansson, Janne Jönsson och Göran Nyström. Fram till och med i år så har 20 stipendier delats ut. Och årets stipendiat är Martin Brink som är en fotograf med bas i Helsingborg. Och i sin konstnärliga verksamhet så sammanför han två aktiviteter som nu under covid-19-pandemin har blivit en slags räddning och dominerande sysselsättning för många. Just promenader utomhus kombinerade han med nätbaserad konsumtion av nyheter och fiktion. Och snart får ni höra Martin berätta mer om hans projekt. Men först vill jag bara läsa upp juryns motivering som är följande. Martin Brink går över ängar genom dungar förbi hus utan att något händer. Hans kamera funderar, avvaktar och iakttar. Nära och enkelt. Martin vandrar i det vardagliga. I den svåra självklarheten. Han söker inte idyllen eller vemodet, inte heller dramatiken eller förgängligheten. Martin längtar inte till målet. Upplevelsen av tiden, det vanliga, gör oss till medföljare. Klas Levenarp stipendiefond för unga fotografer. Vi följer Martin Brink även i fortsättningen. Nu vill jag välkomna Martin och ge honom möjligheten att berätta mer om sina fotografiska arbeten. Och stort tack till alla er som lyssnar. Ja, hej, jag heter Martin Brink, fotograf och konstnär, bosatt i Helsingborg. Just idag, den 11 augusti, är jag i en släktings sommarhus. Det kan man kanske se på inredningarna. Men jag skulle vilja börja här med att tacka Tony, Claes och styrelsen för det här stipendiet. Det betyder mycket och bekräftar vad man har gjort. Och just när man jobbar på ett projekt som är så pass långsiktigt, kanske utan slutdatum, så är det extra skönt. Jag kom in på fotografin. Först var det en baskurs i gymnasiet. Det var lite mörkrumsteknik och lära sig blända, slutare, alltså grunderna. Och det var ungefär samtidigt som den digitala fotografin började göra sitt intåg, början av 2000-talet. Och långsamt gled jag väl över mer och mer till att fotografera digitalt. Och det var väl egentligen det som fångade mitt intresse och fick mig att fortsätta. Och från det så jag assisterade en kommersiell fotograf under ett tag och efter det började jag frilansa lite. Och även, man kan säga, innan den här tiden man började frilansa och även under alla år så har ju liksom böckerna varit viktiga och utställningar. Men framförallt internet, alltså söka efter fotografer, besöka andra fotografers hemsidor. Just då mellan 2000 och 2010 så det var en tid innan de stora sociala medieplattformarna hade gjort sitt intåg. Och man la kanske lite extra krut på hemsidor, online-gallerier och annat. Och det var en ganska spännande tid för fotografi på internet.
som kanske har dött ut något i och med Instagrams intåg och andra plattformar. Så man kan väl säga att det digitala mediet har alltid spelat en viktig roll. Jag har gjort animationer och ja, de skickar jag först ut i nyhetsbrev och sen har jag gjort digitala böcker och pdf-er. Och jag kommer lite mer till det senare. Men om vi ska prata om Walks då, som är projektet som jag tilldelar stipendiet för, så började jag med det för ungefär 10 år sedan. Det var ett... För mig har ju, alltså, när jag fotograferat så har det alltid varit under promenader nästan. Jag har inte varit så mycket i studion eller hoppat av bilen och så, utan det har varit just under promenader. Och då började jag väl tänka lite på, för att avgränsa mig, liksom att jag tar på det jag har framför mig i den riktning jag går. Kanske mer det jag hade omkring mig än själva vad som var långt fram, kan man väl säga. Jag såg det lite mer som det var en övning i komposition och liksom långsamt se en bild ta form. Det jag tyckte var det intressant. På ett sätt ser jag kanske lite mer som arkitekturbilder än något annat. Även om det kanske inte ser ut så. Men jag försöker vara ganska precis. Men det kan vara rätt spännande också det här med hur en bild kan se ut. Mellan 5 och 10 meter. Beroende på var du tar den. När jag hade jobbat med Walks under ett tag så började jag fundera på hur jag skulle ge dem titlar. Och då började jag göra som så att jag använde bara ordet Walk och kombinerade det med datumet den dagen jag tog det. Så det blev kanske exempelvis, om jag skulle ta en idag så hade det ju varit 20.08.11. Och det var ett enkelt sätt att göra det på. Sen var det också en viss... givetvis kan man ju kolla på Exif, information och annat och se när bilder tagna och så. Men just det här, när man går tillbaka i arkivet och kollar och jämför hur det ser ut, hur naturen ser ut eller hur ljuset ser ut... från ett år eller ett datum till ett annat, eller om det var 3 år mellan 2 bilder eller vissa kompositioner som är mer lika varandra än andra, utan det blev det mest intressanta med projektet eller serien kanske det är väl egentligen själva arkivet kanske, vad jag kan göra med det. Och då under 2014, eller det var egentligen 2015, så ville jag väl bara sätta ihop något och då blev det 2014 Walks, eller en pdf. Och det var väl under en period när jag hade tröttnat lite på när man jobbat med något under lång tid. Även om jag inte ville sluta med det så... tröttnar man alltid och det gör jag fortfarande emellanåt. Jag kan känna att bilderna är klichéartade och så. Och det är okej med idag. Det är bilder, att försöka vara unik är mer eller mindre omöjligt. På något sätt lär man sig också och ju längre man håller på, kanske när någonting är bra och när någonting är dåligt. Det är egentligen det viktigaste. Jag försöker dela med mig av
av de bilderna jag tar ganska frekvent. Sen kanske det är få bilder som kommer till användning, men jag tycker ändå det är intressant att visa lite av vad jag gör. Men om vi då återgår till 2014 Walks som var en pdf, så just då när jag var lite trött på serien så kunde tycka att de var tråkiga, och jag kunde tycka att det var som sagt lite klischéartat, så jag började tänka på de här titlarna igen, och jag började söka efter ordet walk under nyheter på Google, och sen filtrerade jag det till de datumen jag tog bilderna, och kombinerade de här titlarna med bilderna. Så det var det som blev den här pdf-en. Och titlarna var då länkade till nyhetsartiklarna. Nu har jag inte besökt den på ett tag, den här pdf-en, men det kan vara så att inte alla länkar funkar längre, men det är väl också det som är lite intressant, hur långvariga blir de här nyheterna. Och jag gillar också den här friktionen som uppstod mellan de här kanske ganska tidlösa, nästan lite gammaldags bilder, och ja, de här onlineartiklarna jag hittar med alla möjliga rubriker och alla möjliga ämnen. Jag gillade liksom den kombinationen som blev. Men åren efter så fortsatte jag egentligen inte med det, utan jag fortsatte med serien, fortsatte ta bilderna, och jag har svårt att tro att jag helt kommer sluta med den någon gång, men man vet aldrig, men som det ser ut så kommer jag nog fortsätta med den. Men just under det här året, när vi kom in i pandemin, då funderade jag rätt länge på vad jag skulle göra. Så många andra tyckte säkert också det var svårt speciellt under mars kanske, när allt briserade. Man ville vara produktiv och kreativ, men det var inte så lätt. Och man testade lite olika spår, men det var liksom svårt att komma på vad man skulle göra. Men efter ett tag så dels för egen del, så det man kunde göra just under den perioden, det var ju att vara utomhus och promenera. Så det gjorde man, och oftast bar man min smartphone under den perioden. Tänkte inte på att ta bilder speciellt mycket, men jag började ta lite walksbilder, och just hela den här pandemin har väl kommit att handla rätt mycket om att folk träffas och befinner sig mer utomhus. Ja, och i och med att jag började ta bilder, walksbilder med min smartphone, och just hela den här att folk i allmänhet promenerade så pass mycket som de gjorde och ägnade sig åt outdoor-aktiviteter, så återväcktes idén på att börja söka efter nyhetsartiklar igen med ordet walk i dem. Och just under den här perioden så handlade allting om coronaviruset eller covid. Så mer eller mindre alla artiklar som kom upp i sökningarna var på ett eller annat sätt kopplade till coronaviruset, och därav kallar jag projektet Covid Walks. Det kunde kanske lika gärna varit en annan händelse historiskt, men nu blev det det här. Men samtidigt så upptäckte jag också att nyhetsflödet ändrades ganska snabbt, från att allting handlade om
corona så övergick det till andra nyheter igen. Och därför har jag inte fortsatt egentligen, utan kanske blir det en fortsättning och kanske blir det återigen mer aktuellt, men det kommer vi aldrig få veta. Så, men just de bilderna jag tog och de titlarna jag hittade, det är en liten historia för mig i alla fall. Det var väl egentligen allting jag hade att säga idag, men vi får ju tacka alla för att ni har lyssnat. Tack!